Låt mig rekapitulera. Ni kom alltså hit, skulle köpa hamburgare, gjorde det. Och han, du betalade där alltså. Och du skulle alltså nu betala honom. Och då sätter du igång och syssar till honom. Tror du verkligen att han får de där pengarna? Med Swish skickar vi pengar till varandra med mobilnumret. Vi swishar. Vanligare än du tror. Och det fungerar. Swish. Betala enklare.